I den här filmen ska vi byta tryckknapp på en Nautic WC. För detta montage har vi använt. För att ta bort den befintliga tryckknappen så greppar vi knappen och bryter den framåt. Vi börjar med att frilägga tryckstängerna genom att vrida dem 90 grader med hjälp av skruvmejseln. Sedan drar vi dem uppåt så att de fastnar i sitt viloläge. Nu lossar vi tryckknappshuset genom att skruva den gröna skruven mot sols. Nu kan vi lyfta ur tryckknappshuset. Vi ska nu montera en ny tryckknapp för enkelspolning som finns att köpa i fackhandeln. Vi skruvar fast den med skruvmejseln med sols. Vi frigör tryckstången med ett lätt tryck. Den faller nu ner till sitt rätta läge. Vi låser den genom att vrida tryckstången 90 grader utan att trycka ner den. Om man trycker ner tryckstången i detta skede kommer WC-stolen att rinna och man får göra om momentet. Nu monterar vi tryckknappen genom att trycka ner den i tryckknappshuset.